Niklas Bergmark, du har precis blivit uppflyttad i A-laget. Hur går tankarna? Nej, det har alltid varit målet genom att spela i ÖSK liksom. Det är det högsta man kan komma nu. Bara starta den som saknas. Men det känns bra tycker Blev du förvånad när Axel hörde av sig idag? jag. Ja, faktiskt. Jag blev lite förvånad. Vad sa han till dig? När han sa att jag skulle upp i kansliet för ett möte. Jag visste inte vad det var. Jag skulle säga att jag är en spelskicklig spelare som är bra i luften och dueller. Vilken position spelar du helst på? Jag vet faktiskt inte än. Det är inne i mittfältare eller mittback. Okej, men du har kvaliteter för att spela på båda positionerna. Ja, jag spelar lite både och här uppe i A-laget. Du har varit iväg en del med P17-landslaget. Hur har de erfarenheterna varit? Jo, men det har alltid varit kul. Alltid kul att representera sitt egna land i mästerskap också. Och man får ju ta med sig väldigt mycket, både fotbollserfarenhet men utanför planen också liksom. Hur tror du att det kommer hjälpa dig nu? Jo, men det känns ändå bra liksom att jag vet internationellt också hur fotbollen går till och även kunna utföra det här. Ja, på kort sikt så ser jag fram emot mycket att få träna nu här hela tiden liksom. Så det känns kul och blir liksom mer än i, jag kom in bra, men att liksom ha en sin plats i omklädningsrummet och så liksom. Och på lång sikt så är det väl, ja, startelvan. Det är det högsta målet. Ja, resten av den här säsongen så tror jag det kommer bli som jag har nu. Både U21, U19 och kanske U17 ifall det skulle behövas. Det känns otroligt kul. Otroligt kul.